När journalisterna åkte till Visby för att hitta drabbade ortsbor så hittade de alltså ingen som pratar gotländska. Noll personer, eller som de säger på Gotland. Nulli, nulli. Det är alltså ett gäng stockholmare som en gång i tiden har valt att bosätta sig i Visby. Sen hyr de ut sina hem för 60 000 i veckan. Och sen har de mage att klaga när andra turister väljer att turista i stan som de en gång turistat i. Förlåt mig, men fuck you, före detta turister. Ni låter som att ni har ett problem, men det är ni som är problemet. Och om det här nu stämmer, då är det ett slags scoop. Är turisthatet på Gotland i själva verket bara den yttersta formen av självhat? Jag skickade dit min flygande reporter Elin Almén för att gräva vidare. Helt ärligt, vad känner du om turismen här i Visby? Ska jag vara ärlig så tycker jag det är värdelöst. Varför då? Ja, för att det går inte att komma fram och sen blir det mera bråk och sånt här som är på Gotland. Alltså. Om jag ska vara privatperson, Marianne, så tycker jag det är skitjobbigt. Vad gillar ni inte med turisterna då? Sån fart på vägarna. Det blir ju skräpigare, stökigare, mera liv på nätterna. Men folk ramlar omkring här i gränderna. Det är jobbigt för det är så trångt överallt. Man kan inte gå någonstans och äta. Allting är fullt överallt. Misshandlar, våldtäkter och skiter. Den där Stockholmsveckan, den kan de ju skrota och lägga ner. När du ser såna här Stockholmsveckan personer, får du kalla kårar? Ja, faktiskt. Det var gott. Om du bara fick måla upp en sån här drömvärld, en Gotland utan turister, hur hade det varit? Det var som det var när jag flyttade hit för 15 år sedan. Du har själv flyttat hit? Ja. Vad tycker du om den här massinvasionen av turister som kommer till Gotland? Det är för mycket, ja. Och du är uppvuxen här? Nej. Vi har flyttat hit. Jag är född i Stockholm. Du är född i Stockholm? Ja, ja. Du är inte härifrån själv? Nej. Nej. Vi kommer ju från Kiruna, så vi har en bit att resa. Ja, ni bor inte här? Nej, vi är sommargotlänningar. Ja, ni är själva turister? Ja, egentligen. Kan man säga gränsen för massturismen, den går liksom strax efter er? Ja. Inte emellan? Nej. Men strax efter er båda två, där är stopp. Ja, nu. No. Skulle han kunna gå in och pissa på din tomt? Ja, antagligen. Vilken helg vi får. Tack för att ni har tittat. Ta hand om er själva och varandra. Vi ses igen. Du har aldrig känt något sånt självhat? Nej. Jag är jättenöjd. Men du är liksom inte hitflyttad riktigt egentligen. Så. Jo. Fast inte på det där jobbiga sättet. Nej, inte på det där jobbiga sättet, utan det här var en gåva. Det var en gåva. När du kom var det en gåva att du kom. Ja. En gåva till Gotland. Vad känner man då när de här kommer rullande med sina rullväskor? Vem är det? Jag är från Ystad till Haparanda.